såg jag att Marie hade ett julminne från NK. Och då så tänkte jag att jag har också ett julminne från NK. För jag jobbade nämligen i bröddisken. Och det var väldigt, väldigt tryggt där folk stod och liksom väntade på. Så att det var ett otroligt högt tempo, hög stressnivå. Och så var det i alla fall en man som skulle köpa en julvört. Eller han, ja. Och så gick jag och hämtade julvört så där och packade ner i kassar. Och sen så slog jag in, och då har man ju sådana här PLU-nummer som man får lära sig för olika kategorier då. Viss bröd har ett PLU-nummer och någon bakelse och liksom någonting annat och sådär. Så jag slog in det där PLU-numret och allting. Och sen så när han skulle betala så sa han såhär, nej men det här var lite för mycket. Så här, det ska inte bli så här mycket. Jo, det ska du. Så tittade jag såhär, jo men det stämmer det här. Ja, men är du säker på det? Jag tror inte det. Eftersom jag visste att jag hade rätt och så där fyllt av självförtroende på något sätt som man är när man vet att man har rätt, så tror jag att jag också ganska så aggressivt också tar till honom. Den kostar inte 9,90. Den kostar 16,50 eller vad det är. Du kan se här på kvittot själv. Och ja, till slut så gav han med sig i alla fall och så packade ner dem där och gav dem till honom. Och sen när jag vände mig om och ska trycka på den här trycka fram nästa nummer, då ser jag, då är det en jättestor skylt så här, precis bakom mig där det står julvört 9,90. Och jag får precis syn på den här när han går iväg, men då är jag liksom så full av stolthet och jag skämdes väl så mycket också, så att jag bara så här, tryckte fram nästa nummer och tänkte så här, han har väl gått nu. Och så vände jag mig om. Och då var det en tant där som sa så här, ja, jag vill ha julvört. ja, det blir 9,90 då.